Hej, mitt namn är Björn Blix och jobbar på Kranman AB. Bakom mig här så har vi en T1750 med en Honda Foreman 520. I denna filmen så kommer jag gå igenom funktionerna på våran drivvagn T1750. Kranman T1750 är vår mest sålda drivvagn. Man kan få många funktioner såsom 2 assistent på drivningen, bromsventil, ramstyrning, belysning, utskjutskran, vinsch, 6 stakar och självklart så passar våra tippflak, risflak och griskopor med mera på vagnen. T1750 är standardutrustad med en Honda GX 270 på 8,4 hästkrafter. Alla Kranmans drivvagnar har frilägesventil som standard. Det innebär att om du bromsar med fyrhjulingen så slutar vagnen att driva. Dragstart i standard på T1750. Givetvis finns det elstarts av tillval. Funktioner såsom ramstyrning, rulle i och ur, drivning styrs manuellt med en spak framme på aggregatet. Har man en gång haft ramstyrning till en vagn vill man inte vara utan det. När du backar kan du svänga med vagnen utan att svänga med fyrhjulingen. Samt att vagnen följer samma spår när du svänger med fyrhjulingen. Ramstyrningen på T1750 drivs via bränslemotorn och kontrolleras på aggregatet via ramstyrningsspaken. I och med att drivningen och ramstyrningen drivs av samma pumpsystem påverkas de av varandra. Kör man uppför med drivningen och använder ramstyrningen går drivningen ner i fart när ramstyrningen används. Det blir en enklare och driftsäkrare lösning. Går bränslemotorn fungerar ramstyrningen. På våra större vagnar T1950 EX och T2000 EX har vi ett eget elhydrauliskt pumpsystem som inte påverkar drivningen samt att bränslemotorn inte behöver ha igång för att ramstyrningen ska fungera. Standard sitter en 3050 kran på 3,5 meter med komfortled. Man kan välja till 3060 kranen med utskjut och då blir den 4,4 meter lång. Både 3050 och 3060 bygger på samma stomme. Kranen lyfter 240 kg på 3 meter inklusive grip och rotator. Belysning finns som tillval på båda modellerna. Alla Kranmans drivvagnar är alltid 100% diffade för bästa terrängegenskaper. Detta genomförs på T1750 genom att drivmotorerna är kopplade i serie. Då går all olja först genom den första drivmotorn och sen vidare till den andra. Detta medför att drivmotorerna alltid går lika fort, vilket innebär 100% diffad vagn. Vagnen har en hastighet i standard, men möjlighet till 2 med hjälp av dubbelpump. Väljer man dubbelpump får man inte bara 2 växlar. Vi monterar även dit 25% större drivmotorer, vilket innebär att vagnen blir 25% starkare på lågväxeln samt 25% snabbare på högväxeln än standard. Vi får ofta frågan vad krandämpare är. Det är en ackumulator som sitter på sväng och lyft. Det fungerar på samma sätt som lastdämpare på en lastare till en traktor. En ackumulator är en behållare med en del gas och andra delen olja. När du svänger så går en del av oljan in i ackumulatorn på grund av att gas komprimeras men inte vätska och den andra delen går till svängen till ackumulatorbehållaren är uppe i tryck. Samma om du släpper spaken, då får den mjukare start och stopp på svängen. Lyften fungerar på samma sätt. En fördel med krandämpare på lyften blir när du släpper taget om virket så lyfts kranen upp lite grann på grund av den lagrade energin i ackumulatorn och virket rullar ut jämnare. Vår hydraulvinsch HV500 är ett användbart tillval. Vinschen är 3 gånger så snabb jämfört med en elvinsch och har en dragkraft på 800 kg. Självklart är den radiostyrd. Det är det perfekta hjälpmedlet om du vill köra vindfällor som har hängt sig. Du kan även spara mycket tid. Även om det går att köra dit och hämta det och lyfta upp det med kranen kan det i många fall gå betydligt snabbare att hoppa av fyrhjulingen och vinscha de sista metrarna som fattas.
Vilket ventilpaket man väljer är väldigt personligt. Det beror på vad man är van vid. Är man förstagångsanvändare kan det vara lättare att lära sig tvåspak. Väljer man till funktionerna El on-off som finns som tillval på tvåspakspaketet kan man använda alla funktioner utan att släppa spakarna. Detta eftersom funktionerna till utskjut och grip sitter i en strömbrytare monterade längst upp på spakarna. En annan fördel med tvåspak är att det är lättare att ha tjockare handskar på sig. Nedan visar vi ventilpaketen. Flerspak, då har du en spak till respektive funktion. Tvåspaks mekaniskt, då har du 2 koordinatspakar till sväng, lyft, vipp och rotator samt 2 separata spakar till grip och utskjut. Tvåspak El on-off, då har du 2 koordinatspakar till sväng, lyft, vipp och rotator samt 2 knappar på toppen till grip och utskjut. De korta spakarna är stödbenen på alla ventilpaketen. Vagnen har 2 bankar och 4 stakar i standard. Det finns möjlighet med en extra banke med 2 stakar. Vagnen går att mekaniskt ändra i längd med 60 cm genom att lossa på 6 skruvar och dra isär eller ihop vagnen. Detta görs lättast genom att köra ihop och isär vagnen med drivningen. Var noga med att inte dra isär vagnen mer än 60 cm. Vagnen har bromsventil som är tillval. Bromsventilen fungerar så att när man bromsar med fyrhjulingen så kopplas bromsventilen in automatiskt. Bromsventilen bromsar via rullarna så de måste vara nere. När du bromsar styr en elventil oljan genom en ställbar nålventil som du kan reglera med denna ratten. Detta gör att man kan ställa att vagnen inte får gå fortare än till exempel 3 km i timmen när du bromsar med fyrhjulingen. En fråga vi ofta får är om det går att köra 5,5 meter långa stockar på vagnen. Vårt svar är självklart. Men det kräver en del planering. Kan man hålla sig till längder på upp till 4,6 meter går det betydligt lättare. När du köper en Kramann ATV-vagn är det inte bara en timmervagn. Vi har tippflak av olika modeller som lyfts på med kranen samt gripskopa för lösa massor eller dikesrensning. Ska du köra ris så har vi risrede, risflak samt risgrip för att optimera din vagn för din arbetsuppgift.